Vad ska du spela idag? Jag ska spela It Ain't Me Babe med Bob Dylan. Nu gillar jag ju Bob Dylan. Ja, men vad härligt. Ja, så det här ska bli kul att höra. Ja. Dylan, Dylan. Nu gillar jag ju Bob Dylan. Dylan. Nu gillar jag ju Bob Dylan. Kan du sjunga något annat bara? Alltså, jag brukar mest spela eget. Jag kan kör något eget. Kör något eget. Fantastiskt. Ja, okej. Okay. Nu smalde det till. Ja, nu snackar vi. Sjung det jag gillar. I was sitting by myself alone, but you know that in my room I don't have a phone. There wasn't a knock on my door, but I'm not sure. It was her, the girl who treasures me. She said, I love you, do you love me? Ring me. Tack så mycket, hej hej. Nu gillar jag ju Bob Dylan. Men vad härligt. Ja, så det här ska bli kul att höra. Ja.